واستقيم. På fredagsmorgonen kom flera tusen personer till en park i Rosengård för att fira början på Eid al-Fitr. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Varför har du kommit hit idag? Ja, det är jätteviktigt liksom, delmoment alltså, efter Ramadan, efter man har fastat. Liksom, det är viktigt att man firar, att man har klarat själva fastan, själva utmaningen. Och det är viktigt liksom, att man avslutar det liksom, med största, det är vad kallas Eidbön. Alltså. Och hur ska du fira Eid idag fortsatt? Ja, en del liksom, med familjen självklart. Vi brukar vi hälsa på släktingar och kompisar, vänner hit och så fira tillsammans traditionellt. Och sen imorgon vi har fest med familjen, alltså där barnaktiviteter och hela familjen i Folkets Park. Och vad kommer ni att äta idag när ni firar Eid? Alltså det, vi brukar äta liksom ute på restauranger och typiskt liksom alla tre dagar. Alltså det här Eid är i tre dagar. Så vi brukar äta ute. Det är viktigt också för barn och för oss. Och hur många människor trodde att det var här idag under firandet? Ja, det är uppskattning ungefär upp 4 000 till 5 000 antar jag. För de själva föreningar har såna antal deltagare och medlemmar. Så de brukar samlas tillsammans varje år. Okej, tack så mycket. Bra. Tack.